när jag tittar på det här huset så känner jag framförallt en stolthet över den förändringsprocess som vi är mitt inne i och sättet som vi hanterar det. Att ha gått ifrån att vara i en situation där man ifrågasätter biblioteket till att vara en naturlig del av campusmiljön. Inte så lika. Nej. Nej, men det är en annan tidsanda. Det är en annan tidsanda. Jag tror att av det gardet så tror jag att man har svårt att ta till sig mängden information som man måste hantera och hitta system för det. Det tror jag. Och det är ju vår största utmaning också. Att det hela tiden skapas så mycket information. Vi skapar information och vi hämtar in information från så många. Och hur ska vi hantera den och tillgängliggöra den på ett effektivt och smart sätt? Men vissa saker i historien kan man ju ta upp igen. Kanske är oljeporträtt ett av dem. 1, 2, 3, shaping this destiny. Det här det är vårt stora projektrum. Och här nere så driver vi vårt största utvecklingsprojekt någonsin, skulle jag vilja säga. Vi utvecklar en helt ny tjänst för att hantera Chalmers forskningsinformation. En grundgrej är ju att tänka alltid på kopplat till behoven så vi inte sitter och bygger saker som vi sen upptäcker att det här var vi trodde att folk ville ha, men det ville de egentligen inte ha. Så det handlar mycket om att gå ut och prata med folk och intervjuer och så här och alltid ha det i bakhuvudet. Men vi försöker också liksom prototypa mycket, bygga saker direkt och testa det. Ett avgörande projekt för Chalmers bibliotek, för här knyter vi verkligen an till det som är forskningens kärna, det vill säga projekten och finansieringen och idéerna, att beskriva dem och kommunicera information om den till omvärlden och sedan det som är output ifrån de här projekten, det vill säga publikationerna som berättar om resultaten, att beskriva dem och nå ut med det till omvärlden. Det är spännande, det är väldigt här och nu, man tar små steg hela tiden, man måste släppa kontrollen. Men det är jättekul att jobba med så många i ett rum och med olika kompetenser och systemutvecklare och bibliotekarier tillsammans. Det är väldigt svårt att veta vad forskningen kommer behöva i framtiden. Därför så är det dumt att göra sig av med saker. Däremot så behöver inte saker och ting stå framme. Hej! Här inne då har vi produktionsstödet för Blended Learning. De jobbar ju med att ta fram verktyg för att hjälpa lärarna att ändra på sina utbildningsmetoder. Man demokratiserar ju utbildning på ett sätt där man som student kan ta till sig innehållet i sin egen takt. Alltså om läraren förklarar saker och ting som är komplexa så har man möjlighet att dra tillbaka muspekaren och spela filmen en gång till. Så för mig, jag tycker att det är ett fantastiskt komplement till traditionell undervisning. Och om man tänker sig att studenterna de har vi för de kommer hit till huset och de vill använda studiemiljön som finns här. Men vi har tappat lite grann, vi tappade kontakten med forskarna och vi tappade kontakten med lärarna. Så är forskningsutvärderingen och bibliometrin det är ett sätt att återknyta kontakten med forskningen. Och det här är ju ett sätt att återknyta kontakten med lärarna. Att biblioteket ska bli en relevant resurs för lärarna. Och på så sätt så hoppas vi kunna nå utanför den här byggnaden och vara verksamma på hela campus. När man jobbar med lärare och lärarna visar intresse för att utveckla sina traditionellt orienterade kurser, det vill säga med en lärare framför en tavla som står och pratar för en klass. Och de vill ta det vidare och använda det här med som man kallar flipped classroom och moderna learning modes. Så ser de den möjligheten som ett sätt att utveckla sin kurs från grunden. Alla lärare skulle jag säga, de utvecklar sin kurs lite grann i taget från år till år så att säga. Men när man tar in ett sånt här perspektiv så ser man den här möjligheten att göra kursen en drömkurs på något sätt. Då. Och det är en viktig drivkraft för lärarna att liksom gå till botten med sin utbildningsutmaning och göra en kurs som man alltid har drömt om att en kurs ska vara. Det som biblioteket behöver erbjuda det är ju en plats dit man kan gå för att få studiero individuellt men också då för att kunna jobba tillsammans med andra.
Och vi ser ju hur mer och mer av utbildningen bygger på att man arbetar tillsammans med andra. Nu är vi i en av våra nya flexibla undervisningssalar. Och den är ganska i ordningställd. Bland de dyraste som vi gjorde det var att borra hål i golvet för att sätta in eluttag. Och tanken här inne då det är att när vi inte använder den för undervisning så ska det vara en studiemiljö. Och allting här inne är flexibelt så att man kan rulla runt och möblera det som man vill. Nu är det en ganska traditionell möblering här inne, men det ska väl ändra på sig. Så att man kan anpassa salarna och liksom efter vad det är man ska göra här inne. Det här är ju en levande mötesplats på campus. Och den traditionella biblioteksverksamheten, den är en del av det. Men sedan så handlar det om att vara en plats dit människor vill gå. För att få hjälp med olika saker, för att använda teknik, för att utnyttja olika typer av studiemiljöer. Det är det som är biblioteket på campus här. Det enda man behöver göra då egentligen det är att man stoppar in sladden och sen så sätter man igång den. Så. Ett av mina favoritcitat som är mycket äldre än internet det är att people go to the library to find information but they end up finding each other. Och det tycker jag, alltså, det säger någonting om vad biblioteket håller på att bli. En social mötesplats mellan människor, mellan information, mellan teknik. Det är en mötesplats. Och det är det som är unikt för biblioteken idag.